kan vi konstatera att vi har en situation i dagsläget där endera av två olika scenarion har utspelat sig de senaste åren. I scenario ett så har vi ett informationsflöde inom regering och regeringskansli som, där frågor av yttersta vikt inte förmedlas på ett korrekt sätt. Där man regelmässigt tycker att det är okej att göra avsteg från gällande lagstiftning. Och där statsministern inte bara misslyckas med att styra upp detta utan inte heller tycks bry sig nämnvärt om situationen. I det andra scenariot så har vi en situation där statsministern själv har haft information om gällande avsteg från lagstiftning och dels har förnekat detta när frågor har ställts om det. Men framför allt inte heller har agerat, inte har informerat övriga parter som riksdagen och personer som bör ha fått ordentligt kännedom om det. Och inte heller har stoppat utlämnandet av dessa uppgifter trots att flertalet tillfällen har funnits. Oavsett vilket scenario som är det korrekta så är det både oförklarligt och oförsvarligt. Och mot bakgrund av detta, i enlighet med 13 kapitlet 4 paragrafen i regeringsformen, så yrkar jag härmed och hela Sverigedemokraternas riksdagsgrupps vägnar på att riksdagen ska förklara att statsminister Stefan Löfven inte längre åtnjuter riksdagens förtroende.